Den onda Bertil, mohahaha. En gång i tiden fanns det en ond person. Han heter Herr Bertil. Han brukade reta massa kompisar. Och slog dem. En tidig morgon skulle han gå upp och kände sig lite konstig. Han kände sig snäll och trevlig. När han åkte skolbuss till skolan så var han snäll mot dem. Men de var dumma mot han så Bertil blev mobbad. Sen gick han till en fröken och sa: "De mobbar mig." Då sa hon: "Okej, jag ska prata med dem." Då sa Bertil: "Bra att du gör det." Slut!